Det var en stor björk. Det var innan lövverken hade kommit. Och jag klättrade först upp. Det gick bra. Jag klättrade ner. Jag hämtade verktygen som jag behövde för att kapa. Jag klättrade upp igen och när stegen tog slut och jag skulle häva mig upp den sista biten så brast grenen. Jag heter Nils Berglund. Jag är 39 år. Jag jobbar som vice vd på ett medicintekniskt bolag. Jag föll handlöst ner och ramlade på huvudet. Resultatet blev en totalförlamning. Jag bröt 5:e och 6:e kotan högt uppe i nacken. Och det är inte bara farligt att bryta nacken. Det är såklart förödande, men det går att stadga upp nackkotor. Jag hade oturen att ena kotan blev som en vass syl och skar av alla nervtrådar mellan 4:e och 5:e kotan. Vilket gör att man får en totalförlamning från en ganska bra bit upp i nacken och neråt. Vad var det första som hände efter? Jag tuppade aldrig av. Det första som hände efteråt var min pappa stod och såg på. Min då 5-åriga son var där också och jag kände att benen är förlamade. Jag kan inte röra benen. Så jag kände direkt att det är kört. Benen är förlamade. Ringde 112 och fick tag i, jag pratade själv, låg helt stilla med huvudet mot trädet som jag hade ramlat ifrån. Jag måste alltså ha slagit någon volt på något sätt. Pratade med 112 och bad om sjukassistans. De ville skicka en bil, men jag förklarade att jag är förlamad. Vi är på en ö, det kommer ta lång tid. Och då landade helikoptern på Danderyds sjukhus och de sa att vi har grönt ljus från helikopter. Vi är där på 15 minuter. Helikopter kom, läkare kom, satte på stödkrage, var väldigt försiktiga. Jag flögs själv då utav sjukvårdspersonalen till Danderyds sjukhus Karolinska sjukhuset och opererades ganska omgående efter en timmes magnetröntgen. Då i början, vad var din prognos? Vad skulle hända, sa läkarna? Läkarna sa inte så mycket där vid operationen och jag kände ju det de sa spontant var att tur att du kommer in så pass bra. De hade överläkare eller specialisten där som opererade mig. Det är viktigt att det görs inom 6 timmar. Och så jag kände på något sätt lite ett hopp att det här kommer nog att ordna sig. Sen vaknade jag upp på intensivavdelningen. Nyopererad, sängliggandes, ipumpad väldigt mycket smärtstillande i form av morfin. Sen flyttades jag till en specialavdelning för ryggmärgsskadade. Och det var egentligen då som jag först fick träffa läkarna som började prata om min skada. Och det var först då som ljuset gick upp för mig att jag är totalförlamad. Jag har skadat mig väldigt mycket mer än vad jag själv trodde. Jag ramlade ner i blåbärsris. Så att tyckte liksom att det var en hyfsat mjuk landning. Inte ner i betong eller någonting. Men det var först då som det gick upp för mig att jag har fått en väldigt hög skada. Alla nervtrådar är
klippta och jag kommer inte kunna, läkarna berättade att jag kommer inte kunna röra mig resten av livet. Jag har ett starkt psyke. Jag är inte en person som ger upp. Men vad ska man säga, läkarnas prognos för mig var ju att det är kört, jag kommer aldrig mer kunna röra någonting. Och får man det rakt i ansiktet när man ligger sängliggandes och nyskadad, så att det var kanske mindre än 2 veckor efter olyckstillfället, då är det klart att det känns tufft. Och jag hade en väldigt tuff period på sjukhuset mentalt. Fick du mycket mediciner? Väldigt mycket mediciner. Jag hade otroliga smärtor. Jag hade smärtor som de nog inte riktigt hade varit med om tidigare. Det är också många som har svårt att förstå hur man kan ha så ont när man är förlamad. Men du kan ha otroliga smärtor, och jag fick och behövde en hel del morfin intravenöst i mig dagligen för att klara av dagen. Liggandes, ska jag säga. Fick mycket nervsmärtor. Och jag lärde mig att mediciner biter inte på nervsmärtor. Det är att bli av med nervsmärtor. Vad jag vet så har inte medicinerna funkat på mig att bli av med nervsmärtor. Hur jag fick reda på Cell Energy Treatment. Min mammas man fick på omvägar höra om en pojke i Stocksund som hade gjort en liknande skada. Eller fått en liknande skada. Han heter Marcus Liljebjörn. Han hade skadat sig högre upp i nacken. Ju högre upp desto värre. Han hade skadat sig på första och andra kotan, om jag minns rätt. Och hade andningsmaskin till en början. Och fick höra att han var delvis återställd utav en behandling som heter Cell Energy Treatment. Och Susanne Johansson som gjorde det. Och genom omvägar då via min mammas man Leif och Marcus Liljebjörns mamma, så fick vi tag i Susanne och be henne att prova att behandla mig redan på sjukhuset. När var det här? Jag vill minnas att första behandlingen var ungefär mitt i högsommaren, runt juli 2014. Jag hade varit skadad ungefär i 2 månader. Vad tänker du idag om den här behandlingen efteråt? I början förstod jag inte ens vad det var. När hon kom till sjukhuset så blev jag först skrämd. Och vi beslöt oss för att inte göra någon behandling. Jag ska inte säga att jag kastade ut henne, men hon såg på min reaktion att det inte var dags att behandla. Sen lugnade jag mig lite och jag lät henne behandla mig. Jag var ganska påverkad under den här tiden av mediciner, så jag förstod inte riktigt vad hon gjorde. Men efter första behandlingen så kunde jag vicka lite på min högerarm som var totalförlamad. Så att små vickningar kunde jag göra efter 45 minuters behandling. Och vad hände sen? Sen fortsatte jag att gå till Susanne. Hon, efter jag blev utskriven från sjukhuset och genomgick en rehabiliteringsperiod inneliggande på 3 månader, så fortsatte Susanne att komma hem till mig
och behandla mig i min sjukhussäng. Ända tills hon sa att nu är du så stark och bra så nu är det dags för dig att komma till mig istället. Tyckte hon. Och jag minns inte riktigt när det var, men det kanske var efter några månaders behandling. Så började jag åka till henne på behandlingen. Det är kroppen läker inte uppifrån och ner, inte utifrån och in. Det är inte så att jag efter en behandling kan resa mig upp och gå. Det är heller inte mina ben, att jag inte kan gå, är nog det första utomstående tänker på, att oj vilken grej, han kan inte gå. I min situation är det egentligen det minsta problemet, för jag har en rullstol. Problemet är när man skadar sig så här högt och skär av alla nervtrådar, är att ingenting i kroppen fungerar nedanför skadan. Jag är 5 millimeter från att inte kunna andas. Men jag har gått från lungkapacitet på 1,7 liter till nu 2,1. Den stärks. Jag har fortfarande benmuskler. Muskulaturen förtvinar inte helt utan det byggs upp. Jag har fått förstärkt bålstabilitet. Jag har fått magmuskulatur. Så jag kan spänna magmusklerna. Så att tyvärr sakta när det gäller kroppens nerver, så tycker jag ändå att det går åt rätt håll. Jag kan viljestyrt röra på tår. Jag känner när jag försöker röra på mina fötter helt att det händer någonting i fötterna. Det pirrar i senor, det sträcks. Muskulaturen används. Det känns som att jag kan spänna en vadmuskel. Även om benen inte helt lyder som jag vill, så känner jag ändå att det är någonting där som händer. Tror du att du kommer att kunna gå in? Ja. Kan du ta mig idag? Jag är fullt övertygad om att jag kommer kunna gå igen. Men jag har förstått att det inte går riktigt så fort som jag hade velat från början. Men jag har tiden på min sida. Hur ofta går du på den här behandlingen CET? Jag skulle säga att det blir ungefär varannan vecka. Vad har den betytt tycker du när du ser tillbaka på de 4 åren med Susanne Johansson? Jag tycker den har stärkt mig. Fysiskt, men den har stärkt mig psykiskt. Men den har stärkt mig någonstans inifrån. Kommer ju ändå min läkningseffekt. Om man kollar så kommer ju magmuskler, det kommer en bättre bålstabilitet. Jag har en totalförlamad högerarm som jag nu ändå kan röra. Jag kan fortfarande inte använda fingrar. Men ja, en sån sak som att kunna ta upp armen, använda en mobiltelefon, kunna köra sin elektriska rullstol. Sådana saker som jag inte kunde innan. Det går inte att sätta ord på vad det betyder. Om Cell Energy Treatment står i mina journaler är det någonting som jag har bett läkarna skriva in. Hur reagerar läkarna på din förbättring? De reagerar inte så mycket alls. Det absolut märkligaste kan man tycka i min situation att jag inte ens har en egen läkare. Utan jag slussas till olika. Jag är en väldigt stor optimist. Jag har ett starkt psyke. Jag är övertygad om att de till synes små framstegen som jag gör
är väldigt stora för mig. Hur mår du idag? Förutom min förlamning så tycker jag att jag mår bra. Jag har bra dagar, jag har dåliga dagar. Och jag kan ha smärtor. Men överlag så mycket på grund av min starka psyke också, så mår jag ändå förhållandevis bra. Blir du bättre och bättre? Det går långsamt. Men jag blir bättre och bättre. På 4 år så har jag gått från att sitta helt fastspänd och spjälkad för att sitta rakt till att kunna sitta rakt i en rullstol med bålstabilitet och muskulatur som gör att jag kan föra mig framåt och bakåt. Jag kan vara utomhus, jag kan resa såklart med hjälp. Tar du mycket mediciner idag? Jag tar en del mediciner idag. Jag tar betydligt mindre mot smärta, men jag tar fortfarande mediciner idag. Och jag tar tyvärr även mediciner för mina mediciner. På grund av biverkningar så behöver man mediciner för att minska biverkningar. Vad anser du om den här behandlingen som Susanne Johansson har den betytt, tror du, som du tror? Den här behandlingen, Cell Energy Treatment, som Susanne Johansson har gett mig nu under 3,5, vi säger 4 år, tror jag har betytt väldigt mycket för min läkeprocess. Jag har ju en av de absolut svåraste ska man säga, fysiska sjukdomar eftersom alla mina nervtrådar skars av. Det är inget som läker som en förkylning. Det tar väldigt lång tid. Men jag tror och är övertygad om att Cell Energy Treatment har hjälpt mig till där jag är idag. Jag är övertygad om att jag kommer kunna gå igen.